En fördel med innehållssidor är att det går att bädda in filmer var som helst på sidan. I det här fallet så har jag en välkomstfilm som jag skulle vilja ha in i mitt välkomstbrev. För att kunna bädda in en film så måste jag ha filmens inbäddningskod. Och hur man får tag på den är lite olika på olika filmsidor. I det här fallet ska jag hämta den från vår filmportal. Och där är det så att jag måste vara inloggad. Och sen klickar jag på knappen Share och väljer Embed. Och sen kan jag välja vilken storlek jag vill ha filmen i. Och jag kan välja vilket skin jag vill ha på den. Och sen kopierar jag den här koden. Och sen går jag tillbaka till Canvas och väljer att jag vill redigera sidan. Jag skulle vilja ha den här välkomstfilmen allra överst på sidan. Så jag tar och gör lite utrymme där. Och sen klickar jag på den här knappen för att bädda in media. Och väljer fliken för inbäddning. Och här tar jag och klistrar in inbäddningskoden och klickar på OK. Och så går jag allra längst ner och väljer Spara. Nu har jag ett välkomstbrev som inleds med en film och sen kommer lite text till studenterna, en länk till studieguiden och en trevlig bild på slutet. Och ytterligare en fördel med att göra på det här sättet istället för att bara ladda upp en fil, det är att den här sidan kommer att fungera i mobiltelefoner också.